årets kandidater. Han är faktiskt inte nominerad till ett enda pris på årets gala, vilket många ser lite som en skräll, eller hur? Men det här är lite häftigt. Vi har faktiskt med oss Zlatan på länk live från Milano. Jag tänkte vi skulle prata med honom lite nu. God kväll, Zlatan! God morgon, Sverige. Du sitter och tittar på galan där nerifrån. Vad tycker du om Idrottsgalan? Ja, vad ska man säga? Det är Sveriges längsta gala. Innan galan är slut så har min son Maximilian tagit studenten. Nej, men seriöst, det ska bli spännande också att se vem som vinner det här Tom och Jerry-priset. Tom och Jerry, du menar Jerry-priset? Tom och Jerry-priset, som jag sa. Jag har drömt om att vinna Tom och Jerry-priset ända sedan jag var liten och såg dem på lilla sportspegeln. Sen 2007 så hade jag äran att vinna det. Och i och med det så kändes det som jag skrev in mig i historieböckerna för gott. Absolut, absolut. Zlatan, finns det något särskilt pris du hade velat vara nominerad till i år? Äntligen en bra fråga. Årets manlig idrottare, absolut. Årets tränare, i och med jag tränar mig själv mycket också, så borde jag varit nominerad där. Och årets funktionshinder, jag sträckte mig i rumpan i förra månaden. Sen också, ja, Idol 2010 kanske, på spåret, absolut. Nobelpriset i litteratur, det finns riktigt många som jag borde fått. Så att jag måste säga, du verkar ju väldigt harmonisk just nu. Du har ju bytt klubb ganska många gånger på kort tid. Men känns det bra nu i Milan? Det känns riktigt bra nu i Milan. I och med jag har en tränare nu som respekterar mitt spel. Och som också förstår att de andra 10 spelarna på planen, de behövs inte på riktigt. Det räcker med Zlatan. Zlatan, jag tror jag talar för alla i Globen när jag säger att vi saknar dig verkligen här ikväll. Det hade varit en ära att träffa dig och vi är så himla stolta över dig. Du är verkligen en förebild. Och vi Zlatan, vad är det som händer där nere i Milano? Zlatan, vad händer? Nej, jag bytte klubb precis. Milan kunde inte hantera mig. Det var tråkigt, men nu är mitt hjärta i Real Madrid och det känns riktigt bra. I och med jag har en tränare i Real Madrid som förstår mitt spel och som respekterar mig som person och som också förstår att de andra 10 spelarna på planen inte riktigt behövs. Alltså. En sista fråga bara innan vi lämnar dig. Finns det någon annan idrottare som du tycker har utmärkt sig under året? Bra fråga. Nej, det tycker jag inte. Eller ja, det skulle vara Zlatan i så fall. Tack så mycket, Zlatan.